Nästa, det är fortfarande kvadreringsregeln, men den här gången är det minus emellan. Så regeln säger så här, a minus b. Parentes i kvadrat är ju a upphöjt till 2 minus 2ab adderad med b upphöjt till 2. Så det är bara den minus där som ändras på grund av den där. Okej? Så har vi i första då, det är vårt a, det här är vårt b. Så i första, vi har x minus 4, parentes i kvadrat, så har vi x upphöjt till 2 minus 2. Multiplicera med x, multiplicera med 4, addera med 4 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 8x, addera med 16. B, så har vi vårt a, det är vårt b. Så har vi x minus 10, parentes i kvadrat, så har vi x upphöjt till 2 minus 2, multiplicera med x, multiplicera med 10, addera med 10 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 20x adderat med 100. C. Så har vi, det är vårt a, det är vårt b. Så har vi x minus y, parentes i kvadrat, lika med x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerat med x multiplicerat med y adderat med y upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2xy och därmed y upphöjt till 2.